Lydia Littell hette när hon föddes 1909, Engvall i efternamn. Hon växte upp i Kumla där hela familjen Engvall var verksam inom Kumla baptistförsamling. Hon verkade som organist och församlingsmusiker. Namnet Littell fick hon när hon 1938 gifte sig med Daniel Littell. Vi ser henne här med familjen 1950. Från vänster Gunilla, Sören, Solveig, Daniel, Synöve, Lydia själv och Anita. Lydia skrev cirka 300 andliga sånger och tonsatte själv ett flertal av dem. Hon översatt också sånger från Billy Grahams repertoar som då började sjungas i Sverige. Bland annat skrev hon också den svenska texten till den välkända Jag har hört om en stad ovan molnen, en ursprungligen rysk melodi som också är känd som Entonigt klingar den lilla klockan. Här hör och ser vi Lydia Littells barn. Men Lydia Littell skrev inte enbart religiösa texter. Bland annat skrev hon jubileumsvisor till den Littellska korvfabrikens 50-årsjubileum med alla anställda omnämnda med namn och syssla. Hon har också efterlämnat en rik skatt av dikter. Lydia Littell deltog också som mentor och musikalisk rådgivare för att utveckla andra ledare i musiklivet. 1953 opererades Lydia Littell första gången för cancer. Därefter följde några intensiva år. Bland annat tog hon organist- och kantorsexamen 1954. Vi ser henne här efter examinationen som skedde i Lunds domkyrka. Hon dog den 6 december 1957, endast 48 år gammal.